Vi har haft idéer om att bygga upp en labbverksamhet flera år tillbaka egentligen då. Vi har haft ett stort behov av det, men inte riktigt hittat formerna och inte haft egentligen resurserna att känt att vi liksom har varit redo för det helt enkelt. Men via den här satsningen då och högskolan så har vi, ja, fick vi den hjälpen för att komma igång. Nu har vi kört projektet i drygt ett halvår och jag tycker vi har fått ut väldigt mycket hittills. Att vara KTP-projektledare ger mig en unik möjlighet att få komma in som ny på ett företag och ha med mig alla de resurserna som finns på högskolan i form av labbutrustning och kunskap och bibliotek. Och hela KTP-upplägget ger mig möjligheten att göra ett väldigt bra jobb. Den här kopplingen mot högskolan där det finns en väldigt bred kompetens och man kan få hjälp med väldigt mycket. Det ser också som en stor fördel att knyta de banden lite tajtare. För det är ju ändå ett av Sveriges modernaste materiallab då, som Rickard kan använda. Och sen har han ju då resurser i form av oerhört kompetenta, ja, högskoleanställda. Det är professorer, det är docenter och lektorer som man kan utnyttja för att komma vidare i sitt arbete. Och i undervisningen då på en högskola så krävs det att man har, ja, riktiga industriella case för att undervisningen ska bli relevant. KTP-projektet tillåter mig att på sätt och vis fortsätta mina högskolestudier på ett direkt applicerbart sätt på det projekt jag jobbar med. Det bästa är att man har den här kontakten med industrin, få träffa människor ute i industrin och man kan plocka med de här kontakterna in i högskolevärlden. När de här två miljöerna möts, det är det som är det roliga, när man kan omsätta vetenskap till verklig nytta inom industrin. Att vi har fått in en person som har tagit sig an den här frågorna som vi lever i vardagen, men fokuserat utifrån, ja, ett lite mer vetenskapligt synsätt än vad vi, ja, har varit vana att jobba då. Vi ser att vi, om man bara liksom går ner och analyserar och försöker, ja, mer vetenskapligt titta på vad som händer, så får man också ganska snabbt en ökad förståelse. På de här månaderna då, som vi har hållit på, så har vi faktiskt lyft oss flera snäpp jämfört med om man tittar tillbaka på de sista 100 åren. Nu börjar det hända saker faktiskt. Vi lever ju i alla fall i en värld där vi har en väldigt stor konkurrens från, ja, låglöneländer och liknande. Det är på den nivån det här projektet faktiskt handlar om. Att behålla jobb och företagets fortsatta levnad.